Vi börjar med destination Oskarshamn och letar efter ställplats eller fricampingplats för att sedan åka vidare över till Gotland. Men först Oskarshamn dag 1. Välkomna! Ja, nu har jag fyllt frysen här och ska stänga den. Men då går den inte igen och jag håller på att bli tokig. Jag kollar de här. Och det går inte igen. Och jag har tagit ut massor och det går inte igen. Jo, då är det så här att den sitter på låst nu. Så om man har den på låst, då blir det en liten pigg där. Som går emot den där lilla skruven där. Där. En liten skruv som sitter här, kolla. Och då går den piggen emot den. Så då kan man inte stänga den. Och vilket var ganska logiskt i och för sig. Man ska inte kunna stänga den då, för då ska den vara låst. Men jag har sån lite resfeber så det blir snurrigt ut. Så, och jag vet inte ens hur den kunde vara låst. Jag måste ju kommit åt den bara när jag hade luckan öppen. Så, men nu har vi väl packat allting? Nu funkar i alla fall att stänga och låsa. Eller hur? Vi har packat allt nu. Vi är ja, på väg. Det är Zorro-simbasängen som är kvar. Ja, Zorro-simbasängen. Ja. Nu har vi packat och packat och packat och packat och packat och packat. Gud, det är verkligen mer grejer än vad man kan tro. Och så skulle vi pumpa cyklarna och ja. Och svetten rinner. Men... nu ska vi snart kasta loss mot Oskarshamn och Visbybåten. Gröndalsgatan 31-33. Liljeholmens stearinfabrik. Kul med Oskarshamn? Ja. Men Kalmar län är väl Oskarshamn också? Ja, det var det. Så det var nog rätt. Det känns konstigt.
underbart. Vi är på väg. Det är lugnt. Vi har inte sett den enda husbilen. Alla kanske har slutat ha semester nu. Vi blir ensamma på Gotland. Jag kommer att stanna snart. Yes. För att jag ska sätta i mina hörlurar i laddaren. För vi laddar innan jag kör. Yes. Nu har vi sett två husbilar. Nu ska vi räkna hur många husbilar ser vi mellan Borgholm och Oskarshamn denna lördagkväll. 20 augusti. Så nu kör vi vidare. Så då har ju lite svårt för bilar. Han vill vakta oss från bilar, så när vi stannar längs vägen och bilar kör förbi så blir det ofta skäll. Men nu kör vi vidare. Johanna skulle... vad skulle du göra nu då? Jag skulle sätta i mina laddare, mina hörlurar i laddning. Mm. För jag tänker ladda fortare när vi kör. Jag vill ha mina hörlurar, mina trådlösa hörlurar. Så är det. Och du glömde ta bort kopplet, för det står och slänger och hänger. Det tänkte jag. Det är mycket som man ska tänka på. Det är ljud som låter och grejer. Och jag tänkte att jag skulle tvätta framrutan så att det inte skulle vara så smutsigt när jag filmar och tittar ut genom fönstret. Men det glömde jag också. Men det kanske jag kan göra på en bensinmack framöver. Då kör vi. Och jag vill förlänga mina ben så att jag behöver sitta så långt fram. Jag slår i med knäna i bildelen. Så jag får göra någon sån här benförlängning. Ja, men det blir spännande på Gotland. Det är benförlängningar och det ena med det andra. Men nu lämnar vi Öland för ett par veckor. Och sen kommer vi tillbaka och njuter av vår ö igen. Ett tag. Sen får man se vilka äventyr det blir framöver. Den 14-20 kilo och sen visar den 0 kilo. Så att antingen är den trasig eller ja, bruttovikten visas efter avslutad vägning. Och då visades 0 kilo, så det var ju väldigt mycket lastvikt då. Thank you.
kör man in här nu? Skulle det vara för marina? De som är Liljeholmens parkering. Vi får väl köra lite på den här vägen, får vi se om vi hittar. Eller om man kör in här. Nej, det är en bom, va? Det är en bom. Det är en bom. Timmar får man stå här. Ja. Nej, här var det ju inte, men det var ju fint här. Ja, verkligen. Vad synd då att man inte fick stå här. Det var ju jättefint. Sex timmar fick man stå här. Ja. Jakten går vidare. Tips om en parkering här nämligen, men ja, jag vet inte, vet inte 17 vad den är för någonstans. Här kommer vi ju inte in. Där på marinan. Det är väldigt fint här. Det är jättefint. Var är fabriken då? Den är här framme. Ja, men det var ju det. Gör det. Liljeholmens kontor och fabriksbord. Ska vi se om man kan stå här någonstans då. Där borta känns ju som att det är någon parkering. Kanske man skulle åkt in på den andra. Eller är det här? Här är en parkering. Här får vi stå helt själva. Här är en stor hare. Kan du väl ha dem? Ja, det är ju perfekt. Gud vad bra. Ska vi bara se så de inte har satt upp någon skylt då? Besök-P står det där. Ja. Var ska vi stå då? Då ställer vi oss väl vid besöks-P då. Där. Ja. Eller här kanske. Då kommer vi titta ut. Om vi backar. Jag går och kollar nu. Ja, det är inga skyltar. Så vi kanske är på vårt första stopp. Vi kan vara. Men vi får se om vi kan stå rakt här. Och det är ju inga bilar heller som stör så. Nej, det är jättebra. Så vi hoppas på det här nu. Nivåklossarna på. Fantastisk himmel ikväll. Kvällspromenaden. Och djungeln, den prunkar också så vackert här. Himla fint. Det jag verkligen gillar när man stannar så här, det är att man går runt och utforskar. Det är liksom helt nya områden. Det kanske är första och sista gången man är här. Man har aldrig varit här. Eller så har man det. Och så upplever man liksom solnedgångar, natur, fabriksbyggnader. Ja. Sorro får nya sniffställen. Och jag hade velat se, det var så himla fin solnedgång, och hade velat se de här, eller ta lite bilder på de här kranarna lite närmare. Men vi vet inte riktigt om vi kommer runt här. Vi får väl se hur det går helt enkelt. Men det är fantastisk himmel här i alla fall. Det är som att det liksom är i brand. Där är det ju. Titta vad fint. Jag kanske kan klättra upp där och ta något kort faktiskt. Titta vad vackert.
mycket tankar på pappa. Pappa sjökapten när jag går i sådana här hamnområde. Tänker på alla hamnar han har varit i. Kanske har varit här. Eller det vet jag, Oskarshamn har ju varit. Det är lite extra minnen. Det är vackert. Verkligen vackert här. Tyst och stilla. Det är jättefint här. Eller så då? Jättefint här i hamnen i Oskarshamn. Åh, där fanns det en toa. Och jag som redan har bajsat i en dunge. God morgon, god morgon! Idag ska vi inviga Marimekko äggkopparna som jag har köpt på loppis till oss. Och det blir gröt och ägg och fruktsallad och ett litet knäckebröd innan vi far till färgterminalen som ska ta oss till... Ja, vart är vi på väg? Kolla så du bakom så så roligt. Ja, men vem pratar jag med? Vem pratar jag med den där konstiga apparaten igen? Ja. Yes. Jag kan lägga det där bara. Här får man stå 6 timmar. Men längre bort där fanns en parkering där man kunde stå. Det finns massa fina ställen här. Där kommer en fin segelbåt in. Enermarshamn heter det här. Välkommen till Enermarshamn. Gästhamnsavgift 200 kronor. Vet inte om det innebär husbilar också, men det verkar mest vara båtplatser här tror jag. Och så får man stå 6 timmar, ja. Så var det. Cykla vidare för jag ska leta efter gråtömning som skulle finnas här. Här hittade jag, eller Johanna hittade först, och nu är jag här och filmar en
parkering som är bredvid den här 6-timmars parkeringen. Och här står det ju ingen information, så då tänker jag att man kan stå här kanske över natten då. Så intressant. Här är en ställplats. 200 kronor per dygn, inte el. Och då får man lite havsutsikt. Och kanske till och med lite gråvattentömning. Jag ska kolla in den. Kan man ju stå där någon annan gång. Vi står ju på andra sidan dungen där på en kundparkering. Så, och så finns det ett hotell här också. Men det behöver inte vi, för vi har ju hotellet med oss. Här står inga husbilar. Men då ska man väl stå här. I stenarna här kanske. Nej, det verkar inte vara någon service här. Inte. För vi har sett att det ska finnas en gråvattentömning i det här området. Men vi förstår inte riktigt var det är för någonstans. Tänk att det vore skönt att tömma innan vi åker vidare. Men annars får vi göra det på Gotland. Snart ska vi köra ombord. Eller snart, om en timme kanske.